Hallå allihopa, jag sitter här med Lotta igen och vi har lite mer information om hennes pappa här. I slutet av den här videon ska vi visa en bild på hennes pappa. Jag var först skeptisk till det, men jag har Lottas tillåtelse här. Vi pekar ju inte ut hennes pappa som medskyldig eller skyldig för mordet, men saker som information om honom som jag kan ta upp det är att han hade licens på en Smith & Wesson. Dock ingen revolver utan någon form av pistol. Han var medlem i skytteklubb. Han bodde nära Christer A. GH. Men det vet vi inte alls om det skulle ha någon koppling. Men det mest intressanta här som vi har tagit upp idag, det är att det var vad han berättade för Lotta på sin dödsbädd. Skulle du kunna berätta vad han sa till dig? Ja, jag var ju då kallad till hans dödsbädd och då sa han, apropå ingenting, att jag vet vem som dödade Olof Palme. Och jag sa, ja men vem är det då? Ja, det kan jag inte säga, för då kommer världen vändas upp och ner. Vad hände efter det? Jo, det märkliga där det är ju att han skriver ut sig mot läkarnas inrådan. Och flyttar alla sina grejer och flyr från Stockholm. Han var ju döende, så liksom var... Hur länge levde han efter han hade skrivit ut sig? Oj, måste jag tänka. 3-4 år. Okej. Okay. Så han var döende nu den här tiden och ja. Han klarade sig lite till. Han hade 25% hjärtkapacitet. Han hade KOL. Och låg i respirator då när jag kom upp. Och sen så... På något mirakulöst sätt så återhämtade han sig som går inte att förklara. Tror du att han mördade Palme eller tror du bara att han vet vem som gjorde det? Eller tror du att han var inblandad på något sätt? Svår fråga. Jag hoppas att det inte var han som gjorde det. Och jag hoppas naturligtvis också att han inte var inblandad. Men vad tror du? Vad säger magkänslan? Magkänslan och med tanke på det som vi har hittat nu också så känner jag att mina misstankar om att han var riktigt inblandad, de är starka. Tyvärr. Jag tänkte visa en bild här på Lottas pappa. Den är väl tagen lite senare än vid mordtillfället då, men jag var skeptisk att publicera den först för att jag vill inte hänga ut honom, men jag har fått Lottas tillåtelse och hon tyckte att det kunde vara, ja, kan vara värt att visa upp den. Kan ju vara någon som känner igen honom, någon som kan ha sett honom på mordplatsen eller om det liknar någon fantombild eller liknande. Så titta på den och kommentera gärna under vad ni, om det är någon som känner igen honom eller har någon kommentar på det hela. 1986 så hade han mer svart hår och mer fylligt hår. Så ni får tänka till det att det är svart och mer hår. Även ögonbrynen var väl mörkare kan man. Ja, de var helt svarta. Ja. Men fortfarande väldigt kraftiga och buskiga. Vi kanske kan hitta en bild någon gång där som är mer tidsenlig. Mm. Kommentera gärna under vad ni, om det är någon som känner igen honom eller har någon kommentar på det hela. Så återkommer vi med mer information framöver. Tack så länge, Lotta. Tack.